Hi. God morgon. Good morning. Så vad händer idag? Idag ska jag åka tillbaka till Vaunia. Och jag kommer tyvärr inte ha internet. Nej, jag kommer vara där tills den 7:e, I think. Den 7:e åker du tillbaka till... Colombo. Ja. And what are you going to do today? Vi skal til, hvor skal vi til? Rio. Og spise noget is. Oh, okay. Nice. What are you going to do? Sam, what are you going to do? Same. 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 Yeah. Shame. Same. Shame. Same. Game of Thrones prater man. And the shame. Det så du. So, bro, what are you going to do? season på Rio. And it is hundar då. Season 5 eller. Apa Cersei? Apa gila ni pakai Och sih. allt det här. När det går på va. The shame. What are you going to do today? What are you going to do? Well, today we're gonna. Let me see, bro. Rio. I dag så skal vi æde noget lækkert is, som er blevet anbefalet af de her smukke herrer, som står ved siden af mig. Og det skal det skulle vist være sådan noget af det bedste. Ja, det skal nok blive hyggeligt. Ja, jamen, Vinit, Ja, vi Jamen lige nu så står vi her på sådan lidt af et smadret hotel, men vi overlever. Og vi skal op og besøge sådan nogle mennesker og lidt af hvert, og så skal vi ligesom bare explore Sri Lanka, tænker jeg. Er det ikke det, vi er ude i? Ja. Er det rigtigt? Ja. Alltså, mycket djup. Man vet inte hur långt det går. Alltså, det går hela. Nej, Ja, det är ingen som vet hur långt det går. Vad heter det platten förresten? Hallå? Pappa? Är plasten Danakia? Nilavare. Och det här vattnet, man vet inte hur djupt vattnet är. Tydligen. Och det är en cool. Folk har dött. Ja, någon har dött också. Folk har dött här. Självmord. Ja, självmord. Här de gör själv. Ja, jag vet inte hur superdjupt det är, men det är djupt. Man ska kunna mäta. Gör så man inte. Kolla. Vad har du? Var en gröt? Så. Hur gör man? Hur gör man? Där och där. Där. Single?
Video ile. Eller video utan. Doppa din Rolf i glassen och ät. Är det gott? Vad gör ni? Badar. Han är död. Okej. Vad är Billy? Sover. Riktigt. Ja. Ja, mamma också. Jättekallt. Du borde också bada. Men ja. Jo, kom, snälla. Det är roligare. Snälla. Vivek. Vi på någon marknad här i Jaffna city och vi skulle hämta min och Denos kläder som vi sydde, lite deras stil av typ någon havsarg eller någonting, och nu så kollar min moster på någon typ av plagg, så ja, jag är här med min moster Amelia. Hej, säg hej Amelia. Hej. Och sen min mamma och pappa, Amelias pappa, och sen Janet och Debbie. Vad har du gjort idag? Byta kläder. Byter du kläder? Vad gjorde du mer? TV. Kolla på TV. Hi. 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 Adı kartı var. Hi.